den vård som erbjuds under transporten är ju intensivvård, och det betyder att det, kommer man från intensivvårdsavdelning så är det samma intensivvård som bedrivs under transporten ända hem till Sverige och Akademiska sjukhuset. Det är en verksamhet där vi har 17 års erfarenhet av luftburen intensivvård. Vi har flugit med helikopter tidigare, och nu sedan 1,5 till 2 år tillbaka så har vi även ett flygplan i vår verksamhet. När vi flyger intensivvårdspatienter så har vi en medicinsk besättning av en narkosläkare och en sjuksköterska med vidareutbildning inom intensivvård eller anestesi. Vi har då ett avtal där vi ska ta hem sårade eller skadade svenska soldater från utlandet. Och vilket innebär att senaste året har vi flugit 5 gånger till Afghanistan och tagit hem totalt 7 patienter. Den vård vi erbjuder är intensivvård från säng till säng. Alltså vi tar hand om patienten på det sjukhus eller fältsjukhus eller var vi nu hämtar upp dem. Och sen vårdar vi dem under intensivvårdsförhållanden hela vägen hem till Akademiska sjukhuset i Uppsala. Vi har en viss förberedelsetid. Man måste packa och vi måste få information om hur skadade patienterna är. Men hittills har vi varit iväg inom 4 till 6 timmar efter det att vi har fått larmet. Den sista patienten hade vi 32 timmar efter olyckstillfället på Akademiska sjukhuset.